morgon på er. Idag är det så att jag och min familj ska åka till Umeå och shoppa. Så jag tänkte att jag skulle vlogga idag. Roligt va? Just nu är jag i stugan. I vårt badrum. Och håller på att sminka mig lite. Jag har typ jättelite smink med mig. För det var jätteoplanerat att vi skulle till Umeå idag. Men så blev det visst. Så jag ska fixa mig lite grann. Och sen prata med mig senare. Här är det. Det var nice just nu alltså. Nej, jag sover här tillfälligt. Tills min stuga blir klar. Där ska jag bo. Hej, jag kan göra runt i rummet faktiskt. Som sitter just nu. Jag har bloggat. Här är vardagsrummet. Det här är jättekonstigt, det är så kul. Här är vad jag säger. Där får vi ett kontor. Här är utsikten. Det är jättefint. Jag pratar inte att jag ser utsikten här. Men så är den här. Så där ska vi ha en badtunna. Och där är den bästa. Så där är köstväst här. Så det kommer bli asnice. Här är vår kök. Jag åker och kan. Och här är matrummet. En toa, det där. Går här. Köksbruga. Här. Så går den. Och så är det. Nu ska jag plocka. Så. Ser ut som att jag har highlighter på mig, fast jag har inte. Fint! Det ser ut som att jag har en bronzerfläck, men det är fan det. Nu sitter vi i bilen på väg mot Umeå! Yay! Vad har jag gjort det? Så, men vi tog bara ett snabbt stopp på Statoil. Vi står i Statoil. Eller Shell. Norra Statoil. Köpte munkar! Och lite annat. Kolla vad god den ser ut. Mamma köpte vinerbröd. Ja. Då vet ni det. Ja. Den var jättegod. Hoppas att du vill följa med på vår Mix Megapol sommarkalas. Det vore så himla roligt om du följer med. Alltså anledningen till varför vi skulle till Umeå var för att jag ville gå på en affär som heter brallis.se. Och så följde de på Instagram och så såg jag igår bara, nu har vi sommarstängt ända till 19 juli. Jag bara, är det fucking sant? Alltså jag har längtat så länge efter att fara dit och vi har väntat så länge på att fara oss. Tag när vi ska fara och då bara, nej nu ska vi stänga. Jag var skit där. Men vi far ändå, så får jag väl köpa kläder istället. Roligt det. Nej, vänta. Det är också roligt, men... Så jag får väl fara hit någon annan dag och fara på Brallis. Sen vill jag äta på Donken också, men då bara... Nej, vi hinner äta på ett ställe. Då fick jag bara välja. Då blev det Vesso istället. Thank you.
på jag tror inte jag filmar så himla mycket idag, så förlåt för det i så fall. Kanske varit en väldigt tråkig vlogg. Men jag får alltså jag shoppar skit mycket. Jag är jättenöjd. Och nu är vi på väg hem. Och som vi såg vi åt lunch på Vesso och jag tog en pasta som hette minns du vad pastan hette? Nej, vi minns inte vad pastan hette, men det var i alla fall pasta med kyckling och parmesan. Och så någon sås till, det var asgott. Som sagt, vi är på väg hem nu, men alltså, jag tänkte på en grej att alltså alla Umeåbor tror typ att de är stockholmare. Så här, för jag pratar jättefint och man bara, vad gör du? Umeåbor tror ju typ att Umeå är lill Stockholm. Lite finare, lite bättre. Kanske är det. Nej, jag vet. Nej, men det har varit en rolig dag. Som sagt, mycket shopping, jättekul. Och nu är vi på väg hem. Fast det är så himla tråkigt väder. Det finns inget att göra hemma, så det är väl lika bra att vara där liksom. Chilla. Och ikväll, vänta vad ska vi göra ikväll? Ska vi ens äta middag? Jag är ganska mätt. Vi ska väl säkert bara chilla ikväll. Jag ska visa sen när vi kom fram vad jag har köpt också. Jättekul. Blir en Umeåhaul. Ah, ja, men nu ska jag sluta. Hej. Hej igen. Nu är vi hemma i stan och så ska jag nu köra hem oss till stugan. Så nu ska jag starta bilen och backa ut den. Just det. Bälte barn. Ner utan. Ja, smart. Vilket håll ska jag svänga åt? Va? Okej. Okay. Ska vi se. Varför tjuter den? Det går bra, fortsätt. Ja, sen parkerar du framför tunnan utan att köra in i den. Stopp. Ja. Stannar du framför tunnan, inte i tunnan. Mm. Ja, gud vad jag rekommenderar. Typ så. Parking! Nu har ni fått se mig kära. Visst har jag blivit brun. Visst tycker ni jag är brun. Jag tycker jag är jättebrun. Jag har snygga ögonbryn det också. Det är good day. Jag tycker jag är ganska snygg idag. Ska övningsköra oss till... Fan är det då? Oj, vilken smäll. Jajamän! Hej då! Nu går det 60. Vi kommer typ vara där på 8. Ja. Vinter. Va? Vinter? Mycket typ jag varmt kvar. Det kan vi. Det är det. Tack. Jag är full av den. Mm. Oh yeah. Så vi har bara kollat på, vad fan har vi kollat på igen? Jag vill börja se en ny serie som heter Scream som går på MTV. Verkar riktigt bra, det är typ så här en serie baserad på filmen Scream. Så jag ska typ börja se den, tror jag. Vi såg första avsnittet och det var så här, jag måste nästa. Men den kommer för er, så man får vänta. Men alltså jag är så fruktansvärt trött, så det blir ingen haul ikväll. Den spelar in imorgon då. Och nu ligger jag i sängen och bara kollar YouTube lite. Och så tänkte jag börja köra den här videon, men jag orkar inte. Och så tänkte jag se nya pelar som inte ens har kommit ut idag, för det kommer imorgon. Oj, stupid. Det var ju bra, för det orkar inte heller. Och så nu märker jag skit, så jag ska nog faktiskt. Fast det är klart mina prenumerationer. Och sen på riktigt gå och sova. För typ sagt jättelänge bara jag ska gå och sova och sen bara jag gör aldrig. Men nu blir det nog faktiskt det.
Men vi hörs väl troligen imorgon igen då. Med Helen. Godnatt. Vad har det hänt? Godnatt. Jag har en blemma. Och gud, jag kan inte ens prata. Jag har en blemma i min mun som jag ser jäkla ont. Sen är under min tunga. Så är det skitont. Och sen har jag så sett vloggar och videos idag. Där folk borstar tänderna. Jag blir så avundsjuk för de kan borsta tänderna som vanligt. Jag kan inte äta normalt. Jag kan inte prata normalt. Jag kan inte borsta tänderna normalt. Så fett jobbigt. Om det var på det jag skulle säga. Alltså jag tänkte på en sak. Att jag hatar att jag pratar så himla mycket engelska. När jag pratar. Alltså vad tror jag? Jag är ju svensk. Där om jag ska bara. Och du vet den där. Ja, jag kunde komma på något ord. Det är på engelska. Och sen glömmer jag på svenska. Jag tror det är normalt. Men jag tycker att det är så himla fult. Och gud, tycker jag säger bara. You're a Swedish girl. Men bara. Jag säger sådär. Gud vad jobbigt tror jag. Men jag känner bara. Vad tror jag ens? Så är jag så jobbig. Nu är jag så på skittrött och då bara. Alltså jag tänker att det är så himla mycket när jag ska sova. Så jag kan säkert flera videos när jag bara. Åh gud, jag kan inte prata. Så slutar jag så mycket för den här jävla blämma. Nej men jag ska sluta prata engelska. Good night. Nej, skämta. Ja, hejdå. Oj, ser fan där ut. Hej hörni, jag sitter här nu och redigerar vloggen och inser att den är alldeles för lång för att jag ska kunna lägga in howlen i den också. Den är 12 minuter just nu och jag har fortfarande några klipp kvar att lägga in. Så, och howlen jag spelar in är 13 minuter. Så det kommer bli alldeles för lång video för att jag ska kunna ha med båda i samma. Så jag lägger in. Eller jag lägger upp den här vloggen. Och sen gör jag en separat video med howlen. Det blir väl bra. Då får ni två videos av mig. Roligt! Andra på det jag skulle säga. Jag hoppas ni inte blir ledsna. Eller så. Så får ni bara kolla på den senare. Det är bra. Vi hörs!